Ja, hiss AB. En utbytt knapp där. Jag tar fyra personer. Men jag är jävligt tunn bara som helst. Hur mycket väger du? Det är trångt också. Hur mycket väger du? Jag vet inte. Stänger du snön? Hur mycket väger du ungefär? Och inte dra i dörren. Inte bra den här hissen. Gör inte det? Det är dörrlåsen som låter dock. Tar den oss båda två? Nej, det var dumt att du åkte upp med den. Kan jag åka ner? Du kan springa ner för trapporna. Se om du hittar någonting. Den ska finnas en par båda två, den kan inte ta två stycken. Ja, men det blir trångt, den fortsätter också. Det är Zürich. Jag skulle vara nästa gästa. Zürich. Tyskt. Det är schweizisk. Den tar våra två. Ja, men det är trångt. Den har fått sälj det. Tänk om någon av oss kommer åt det. Ja, nej, men gå in och åk dig själv och ner kött. Ja, tack. Vänta, håll upp den där. Jag ska testa den bara. Jag ska testa den. Vänta, tryck inte. Den tar den. Det är jävligt trångt. Nej, den tar den inte oss våra två. Du får springa ner för trapporna nu. Vem kan ge er själv? Fintorna. Det finns en till is. Knappen lyser. Jag tryckte här på isen och stängde den av. Stäng. Gick och trycka på avstängningsknappen. Jo, oh, det är en klassiker. Ser det? Vad händer om? Inget. Den är bara tryckbar, men det händer ingenting då. Åh nej, utbyggt knappen igen. Really? Nej. Nej, den är nog innan. Men vad stor isen är. Jag har två knappar ner på sidorna. Ja. Det är där knappen som går här.
Stå inte för nära där bara. Just det, jag tänker... How can this be later? Where is the emergency phone? Ska vi ut här? Kolla lite. Hissen så kan du gå in och filma där. Och så ner då. Stå still. Det är ingen originalmotor. Tänk hur man kunde gå in där och kolla. Det landade på väg upp. Ja. Det var fler mindre när jag tyckte ner. Det är ju digitalt. Nej. Det var fler mindre. Och jag vet. En sak med en stoppknapp. Tryckte du på våning 3 alltså? Idiot. 2. Det där var våningsfull. Glöm inte bort någonting i alla fall. Finis.